Cool. Sen så är det en liten sak då, det här har ju driftats mycket då internt på SVT då. Och det gäller alla produktioner som vi kör och kanske framförallt då humor. Och det är, hur ska vi få in det kvinnliga perspektivet? Mm. Eviga. Mm. Hur ställer ni er till att ha en tjej med i manusgruppen? Du är så jävla van att alla lyssnar på dig när du pratar. Och det vi säger är att så kommer det inte vara i framtiden. Det, nej. Och... Du måste bara med planera mina babb lite bättre. Så alltså själva grundskämtet i den här storyn är de dolda könsmaktstrukturerna. Att alltså, de inte alls är dolda, utan att det finns en hemlig manscentral som arbetar för att upprätthålla dem. Den här skiten som du säger till mig om att det inte bara är att så här, häva ur sig lite sköna idéer, man måste leverera också. Men, fan, tror du att jag är dum i huvudet? Nej, kanske, jag vet inte.